да. Det är äpple och kanel. Riktigt gott. Perfekt grillat faktiskt. Ja, funkar ju bra att grilla på pinnen så. Det var väldigt god. Sen öl på det. Det var helt lugnt nu. Helt kvarlugnt. Tar vi lite kaffe sen då. Och baka lite bröd. Det blir gott. I den fina ugnen. Och se om det funkar. Var varma, va? Ja, hårt.
bra varmt här nu. Mm. Båda två på en gång. Ja. Gott. Ja.
Härlig kväll igen. Efter allt regnande. Morgonkaffet. Alltid godast. Jag vet inte hur den nedre delen är, så att strunta i det till säkert. Vänta.